Tjena! Välkommen till Över ett glas idag. Idag en specialare med Möllis, helt enkelt. Det här är Möllis syrliga mosaik. Det är en med mosaik och det är med chinook i. Och det är en folkis och det är en 3,5. Och jag har varit och besökt. Vi har varit och besökt Möllis bryggeri idag. Det kommer komma ett litet reportage och lite bilder sen när jag skriver ner lite och sådär. Det blir inget jätteseriöst, men lite grann i alla fall information därifrån. Det var jättetrevligt. Fint. Ja, och vi pratade lite om den här och sa att det, den släpps ju precis här. Så att vi pratade om den här, för det är en helt ny release som vi ska pröva. 3,5 helt enkelt. Och vi pratade om den och det klippet kommer här. Tja, nu står vi här hos Möllis, Daniel på Möllis, och han har fixat fram en Möllis syrliga mosaik. Det står chinook här. Vad har vi för spännande att förvänta oss av den här? Jag tänkte jag skulle prova den idag eller imorgon. Den är fruktig och syrlig, och det grundreceptet är ju min mosaik. Ja. Det är exakt samma humleschema. Bara den är att, riktigt bra. Bara det att jag har sänkt pH-värdet, så att den är ju lite syrligare. Men det tycker jag att en folköl ska vara, för annars så blir den lätt blaskig. Det har du helt rätt. Syran bygger upp lite i munnen, så att det... Ja. Jag är jättenöjd med den. Ja, nej, vad bra. Vad roligt. Det ska bli jättekul och spännande. Och smaka den helt enkelt. Den är purfärsk. Dessutom torrhumla, det var inte första varianten. Okej. Okay. Det är ju otroligt lovande. Nej, det ska bli riktigt spännande och kul med en 3,5 också. Att de kommer i butiker här i stan. Ja, det hoppas jag. Ja. Det jobbar jag på. Ja, men det vore ju jäkligt trevligt. Ja, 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 ja. Ja, nej, men vi säger så smakar vi den här så småningom. Så klipper jag in det här sen, men det fattar ju ni sen när ni ser det ändå. Så. Tack så mycket. Ja, tack själva. Ja, det var väl trevligt. Då tar vi och öppnar nu. Har du förväntningar? Nej, lite spännande är det ju, ja. När man har varit där och sett vart den föddes och allting. Så. Ja, jätteintressant att se var magin händer liksom. Mm. Svart kapsyl, det borde fortfarande vara en uggla på dem, Daniel. Och en fantastisk vacker och härlig mugga. Jag var faktiskt tvungen att inviga den idag. Vi tippar upp, men vi vill se färgen och doft här också. Ja. Så att, vackert. Åh, känner du? Det luktar lite... Häst? halm skulle jag kunna sträcka mig till. Lite det halm. Kanske, det var nog mest att det var jag som... Malt och sovklockan. Ja, den... Malt och sovklockan. Malt och sovklockan. Som händelse. Det där var ett tecken. Jag vill... Ja, det är nog inte ölen som luktar hästen och jag. Det kan det vara, ja. Men det kan vara en liten halm. Jag tar din och doftar, för det blir bättre... Nej, du vill ha en egen mugg. Lukta på den där. Och som sagt, vad som ni hörde, så hade han ju torrhumlat den här på toppen. Det känns en humlekaraktär i den här. Kanske, som jag sa, lite halm. Eller också är det du som luktar halm, för du kommer från stallet. Nej, men alltså, det kan det nog kanske göra lite grann. Och det kan nog ha att göra med halm. Att det var torr. Ja. Ja. Att det liksom är... ja. Vi smakar. Skål. Skål, Daniel. Gud, vad dumma de är. Nu tror du om Daniel kom. Ja, det hade blivit för sig varit trevligt. Ja. Men ja, skål igen då. Ja, jävla tröga hundar. Det var lite annorlunda. Men all den här trevliga. För originalmosaiken, som jag sa i klippet där också, är ju riktigt grym. Och de tonerna här, tillsammans med en syrlighet har han fått kvar det. Men ändå humla på toppen alltså. Tycker det varit fräscht? Ja, det tycker jag vart. Det är öl. Kanske att jag tycker att den är lite för syrlig. Ja, som alla vet så är jag inte så jätteförtjust i de här syrliga ölen. Men den här balansen är mycket, mycket trevligare än liksom en vanlig punch-suris liksom. Den är mycket mer balanserad.
Detta är Mosekin som jag gjort till en folköl och även gett den en frisk och härlig syra, serveringstemp 8. Ja, nu har hon inte hunnit blivit så där jättekall. Ingredienser, vatten, kornmalt, humle, jäst. Bra, bäst före 19.41, ja. Mm. Ja, det lär ju inte vara något problem. Nej, eftersom nej, den har väl inte ens släppts. Jag såg att några hade köpt via folkölbutiken redan, men den har väl inte riktigt kommit ut i butiker än. Nej. Och jag ska inte svära mig blå på vart den, men den skulle komma ut i butiker och så vidare helt enkelt. Och i och med att den här är så färsk och ny så har det ju inte kommit något, några utlåtanden ordentligt på varken Ratebeer eller Untappd. Men det fanns några incheckningar faktiskt. På Untappd hade det inte blivit ett snitt än, men jag kollade på de sex incheckningarna som var. Det låg mellan 3 och 4 kan man säga. Ratebeer var det 7 som hade checkat in och där låg snittet på 3 och 4. Vad sa vi? Vad kan det här kallas för något då? Mosaic Chinook. Vad är det för något då? Vad är det för öl? Det är inte en suris. Jag kan ju inte säga att jag vet direkt skillnad. I min värld så tycker jag ju att den här smakar surt. Alltså, nej, men lite alltså syrligt. Men syrligt kanske, inte surt, men syrligt. Men jag vet ju inte vad jag har att jämföra med riktigt. Nej. Jag är ju inte riktigt inkörd. Nej, och jag har ju lite svårt för dem som liksom... Jaha. De riktigt sura är svårt för, men det här blir inte där, utan det här tycker jag var en skön balans. Ja, det var inte otäckt på något vis. Och där, alltså, det var det ju inte, men jag tycker ju att den smakar syrligt i min värld. Ja, men det gör den, det gör den. Jag kan ställa den närmare. Nej, men det... Ja, absolut. Vad ska vi ge den för betyg då? Det blir inte topp, för den syrligt är bra, men det är inte en halva. Ja, men det kan jag nog också sätta. Det är en 3,5 också. Ja, det tror jag. Ja, men det är en 3,5. Det är en 3,5 som är 3,5. Ja, men 3,5 kommer jag upp till lätt. Jag kanske har lite mer. Ja, jag tror att jag sätter 3,5 på den. Mm. Jag vill nog ha lite fylligare smak på dem, egentligen. Det vill jag egentligen också, men det är 3,5. Så den är gott. Det är gott. Ja, gott. Absolut. Ja. Nej, men den är trevlig. Ja. Jag kör 3,75. Ja, ja, det gör jag. Jag kör 3,75 på den. Så är det. Och som av en händelse så har jag ju som sagt varit på Möllers bryggeri idag. Jag kan nämna där på en gång att det kommer komma några avsnitt här med just några Möllers. Den Möllers Erotica håller jag för dig. Jag har flyttat på sådär. Så, nej då, det är lugnt. Möllers Erotica, den kommer komma i ett program. Den lanseras ju också precis nu i dagarna. Och jag vet att den ska med upp till mat, malt och destillerat mässan i Stockholm i helgen. Jag återkommer till det, för både Daniel kommer vara där och jag kommer vara där. Så den ska bli spännande. Farmros, The Saison. Uppfriskande för det här syrlig Saison med uppfriskande hallon i centrum och en rosa stämpel som för oss tillbaka till tidigt 80-tal. Den ska bli spännande och det är premiär nu helt enkelt. Sen den här godingen. Jag har egentligen smakat den här, men bara någon mun när en kompis var här och jag kom fram till att den var riktigt god. Så jag tänkte helt enkelt, jag gör ett nytt program på den här och känner efter på riktigt en gång. Så den här kommer i ett program. Deras lager, by the way. Deras, hans. Och sen har vi den här My Little Mullis. Jättegullig. Sådär. Den ska bli spännande. Det är en 3,5 också. Den är aprikos de Berliner Weisse. Är det. Det är en amulisk Berliner Weisse. Stilvarianten av aprikosen. En sur lättalkohol. Det är också en 3,5. Lättalkohol med aprikoser i efterjäsning. Det låter inte riktigt som att det ska vara en av mina absoluta favoriter. Men den är ska bli jättespännande. Och dessutom så är den inte färdig än. Jag var tvungen att ställa den i rumstemperatur i åtminstone en vecka här för att den ska sätta sig och få den rätta bubblorna och karaktären och allt här. Så jag fick order om det. Så det ska också bli riktigt spännande. Som sagt, så kommer ett litet inlägg om Möllis så småningom när jag skriver ner lite spännande och sådär helt enkelt. Ja, nog om det. Nu måste jag dricka lite. Jag är så torr i halsen. Jag tror den här muggen var mindre än ditt glas, för jag fick, mitt tog slut först. Ja, du kan få dricka upp det sen, för jag är mätt. Du är mätt, ja.
Ja, egentligen skulle jag kunna avsluta här, men jag måste skicka ut en blänkare om just den här malt, och destillerat mässan som är i helgen i Stockholm på mässhallarna i Älvsjö, klassiska, det är väl svenska mässan det kallas, va? Eller? Mm. Jag tror det. Ja. Massor med ölutställare och så vidare som kommer dit, och jag ska dit faktiskt. Så det ska bli jättetrevligt att se. Jag åker dit på fredag. Jag kommer tyvärr inte träffa Daniel. Han kommer finnas med sina Möllisöl i Bishopsmontern på lördagen. Så att gå och smaka hans öl, och framförallt nya erotikan där. Pröva den, det vet jag att de har med sig. Sen vet jag inte, det var någon av de mörka där också. De är ju riktigt bra. Jag har några i kylen här. Det är La Bomban och The Doom Warrior. De är ju riktigt grymma. Så enkelt är det. Så jag kommer finnas på malt, mat och ölmässan. Nej, destillerat mässan. Imorgon blir det. Nej. Jo, det är det. Ja, för idag är det onsdag, men imorgon när det här syns, då är det fredag. Torsdag. Hyfsat förvirrad. Då finns jag. Jag kommer ha ett gäng såna här med mig, för den som skulle vilja ha det. Och jag kommer synas, för jag har en t-shirt på ingång, eller en piqué, vit piqué med den här loggan på ryggen, så jag är tydlig. Vill ni något, kom fram och tjoa bara, inga konstigheter, bara köpa öl är alltid trevligt, så det är bara att göra. Man får ta selfies med Rickard om man vill. Det får man göra om man vill, om någon skulle vilja det, så går det bra. Ja, det kommer nog inte inträffa, men ja, det går bra om det skulle vara så. Ja. Nej, och du får åka utan mig. Ja, du var tvungen att jobba, så det var så. Sen hade vi planerat att åka ner till den här i Göteborg Beer Week. Men då jobbade du. Och jag kunde, och jag tänkte jag kunde ta med mig min ölkompis också. Men han åkte till Gran Canaria, så att det blir nog inte av det. Vi har kollat in Beer Expo i Linköping, om det blir där kanske sen. Men vi ska hålla det öppet. Men mått, malt och destillerat. Ja, i andra ordningen, men så är det. Vi kör på det. Jag har inte fått rätt en enda gång. Nej. Men jag är inte så mycket för rätt. Nej. Eftersom du har druckit upp. Jag har druckit upp och tagit det in, så skålar jag med mig själv här. Hur mycket hade du druckit innan du gjorde det här programmet? Ingenting faktiskt. Påskmust. Ja, påskmust, ja. Ja, nej, men så är det. Tack Daniel, tack Möllis. Ja, det var trevligt. Mycket trevligt. Vi får göra det fler gånger helt enkelt. Med en kaffe. Ja, skål på er. Skål. Hej.